Men det får vi ta nästa vecka. Mitt i processen. Ja, okej. Hej. Hörru! Ganska upp dig. Det blir bra det här. Det ser jag lätt när de sitter och tittar på mig som att jag var någon jävla... pissmänniska. Okej. Okay. Ja, du är en pissmänniska. Jag brukar tänka så här. Ibland kan det bara vara skönt att acceptera att man är en liten pissmänniska ibland, va? Vad snackar du om då? Piss... Du tycker att jag är en pissmänniska? Nej. Tycker du att jag är ond eller? Nej, absolut inte. August, nu måste jag ändå erkänna att det är lite ironiskt att du av alla pissmänniskor har gått och blivit ett hot mot kronan. Jag älskar monarkin. Den viktiga frågan är väl, älskar monarkin dig?